Jag tänkte berätta om en ny produkt idag som heter WetDog och kommer från företaget Siccaro. Det här täcket är väldigt bra när hunden har blivit blöt för att det gör att det torkar snabbare och den absorberar all fukten. Det är speciellt bra till som Doris här som har problem med lederna. Hon får inte lov att bli kall om sina leder och därför är det väldigt bra när hon har varit ute i regnet eller hon har badat som hon tycker om att göra. Att hon får på sig det här så hon blir torr och varm snabbt så inte hennes leder mår dåligt. Ovansidan på täcket är gjort av bambu och det gör att det reducerar lukten av våt hund. Och sen har den väldigt, väldigt bra passform. Det är svårt att hitta täcke som passar bra på en sån här hund men det sitter väldigt fint och hunden är väldigt komfortabel i det och trivs bra i det. Sen så behöver ju inte hunden vara blöt för att använda det här täcket utan som en sån här hund med kort päls. Hon fryser ju även när det bara är lite kallt ute när hon är torr. Och därför så kan man även ha det bara för att värma henne när det är kallt ute. Nu står jag här och badar min hund Mickan. Hon är en blandras som är 5 år gammal. Och hon behöver badas ungefär en gång i månaden, ibland oftare. Det är viktigt att de torkar ganska snabbt. För ju längre huden är fuktig, desto mer mottaglig för bakteriella infektioner och svamp blir den. Därför har jag blivit mycket positivt överraskad när jag har använt täcket WetDog. Täcket WetDog absorberar 11 gånger sin egen vikt och det gör det under en mycket kort tid. Vilket gör att hundens päls blir torr betydligt snabbare än vad den skulle bli om man inte använde täcket. Jag kommer dagligen i kontakt med hundar som av olika anledningar behöver badas. När hunden får en överväxt av svamp eller bakterier i huden behöver den oftast behandlas med olika shampoo. Och då är det upprepade schamponeringar flera gånger i veckan. Ofta nödvändigt för att hunden ska bli frisk igen. Där kan man också använda WetDog med fördel för att göra det så skonsamt för huden som möjligt. De kan också ha varit opererade och behöva tränas upp för att lederna och musklerna ska fungera optimalt igen. Då är den mest skonsamma träningen vattenträning. De kan simma i bassäng eller gå i waterwalken. Och då är det viktigt när de har varit och badat att de får bli torra snabbt med tanke på att en hund som blir nedkyld efter ett varmt bad det liksom tappar effekten från själva badet. Då blir lederna och musklerna igen stela. Täckets innersta lager är gjort av 80% superabsorberande naturlig viskos. Det är detta som gör att täcket har en så bra uppsugningsförmåga. De resterande 20% är en hemlighet. De var...